Då går vi vidare med lektionsserien här om Sveriges statsskick, den grundlagsreglerade demokratin och den delen av det som handlar om den demokratiska beslutsprocessen. Och vi har tidigare här tittat på folkets inflytande över riksdagen, riksdagens makt, och nu har vi kommit fram till att riksdagen kan eller riksdagen delegerar delar av sin makt till regeringen som ska styra landet. Och det ska vi titta på i några delar här nu. För det första så går vi tillbaka till portalparagrafen i regeringsformen. Första kapitlet, första paragrafen i regeringsformen. Och nu ska vi titta på den här formuleringen. Att vi har ett parlamentariskt statsskick. Och då kan man prata om en parlamentarisk makthierarki. Ordet parlament kommer ju från den svenska riksdagen är ju svenska parlamentet. Och parlamentarism, det handlar på något sätt om en makthierarki mellan regeringen och riksdagen. Men i grund och botten också för folkets räkning. Högst upp i den parlamentariska makthierarkin har vi folket. Och det framgår också härifrån att all offentlig makt i Sverige utgår från folket. Vi delegerar, eftersom vi är en representativ demokrati, makt till riksdagen, och det framgår av lite olika bestämmelser här. 1.4 till exempel, att riksdagen är folkets främsta företrädare. Sen ska vi då titta på hur leder det här fram till att regeringen i sin tur får makt, som är kanske det mest centrala i den här i parlamentarismen, att visa den här relationen mellan parlamentet och regeringen. Riksdagen utser en statsminister, 6.3 regeringsformen, som i sin tur utser regeringens olika statsråd, de så kallade ministrarna, 6.6 regeringsformen. Så där har vi den första då, och det har vi pratat om innan, att riksdagen är de som beslutar över vem som ska få bilda regering. Just nu, 2018, när jag spelar in detta, så är vi inne i en väldigt spännande process vad gäller regeringsbildning. Vi har haft ett val som har gett oss ett väldigt otydligt valresultat egentligen. Och talmannen, som jag ska prata lite om längre fram här, har en väldigt viktig funktion just nu för att få till en ny regering. Och det bygger helt och hållet på det här som vi pratar om nu. Riksdagens 349 riksdagsledamöter kan då inte fatta beslut om alla väsentliga detaljer. Och jag har mycket text jag har här. Ni får gärna pausa och läsa om ni tycker det. Jag ska förklara liksom de viktigaste delarna. Man lånar ut makt till riksdagen, till regeringen från riksdagen. Regeringen styr landet, men bara om de har riksdagens förtroende. Det vill säga regeringen ansvarar inför riksdagen. 1.6 regeringsformen. Första kapitlet, 6 paragrafen. Redan i första kapitlet så slår man alltså fast att okej, vi har en regering som styr landet, men den ansvarar inför riksdagen. Och det är en del i den här parlamentariska makthierarkin. Att hela tiden kan riksdagen utkräva ansvar. Tycker riksdagen inte att regeringen agerar på ett sätt som är förenligt med vad riksdagen vill, då är det riksdagen som är folkets främsta företrädare. Och eftersom vi är i toppen av makthierarkin, så ska ju då riksdagen på våra vägnar avsätta regeringen på något sätt om de agerar på ett sätt som strider mot riksdagens vilja. Oj, nu gick jag alldeles för långt här. Vi ska vara kvar här. Jag ska bara sova för mig. Hur rent praktiskt går det här till då? Jo, men riksdagen kan avsätta entlediga enskilda statsråd, enskilda ministrar genom så kallad misstroendeförklaring. Framgår 6.7. Det finns mer bestämmelser kring detta, att det måste vara minst 10% av riksdagsledamöterna som kräver en sån, det vill säga minst 35%, eller 35 stycken riksdagsledamöter måste kräva en misstroendeförklaring. Och mer än hälften ska rösta för misstroendet. Och jag har pratat om det här innan, tror jag, i alla fall i en annan film har jag pratat om begreppet negativ parlamentarism. Ja, just det kommer jag snart också. Jag ska förklara det. Och därför var 13.4 då, det här med 10%. Om statsministern avsätts så faller hela regeringen. 6.9, 6 kapitlet, 9 paragrafen i regeringsformen. En minister ska alltså avgå minst hälften av riksdagsledamöter rösta mot ministern. Så kallad negativ parlamentarism. Motsatsen är positiv parlamentarism. Då måste minst hälften vara för en minister eller en
en hel regering om det gäller statsministern. I Sverige så har vi negativ parlamentarism, vilket innebär att man behöver egentligen inte få stöd från någon så länge en majoritet inte är emot den. Man brukar tala om att regeringen ska vara tolererad utav riksdagen. Måste inte vara omtyckt, bara tolererad. Det vill säga, det kan vara så att vi kanske får en situation just nu i Sverige efter det här valet att riksdagen kommer vara ganska svag i förhållande, eller regeringen kommer vara ganska svag i förhållande till riksdagen. För att det kommer nog bli så att vi får hitta ett läge där riksdagen helt enkelt kan tolerera den regering som bildas. En majoritet kommer inte tycka att det är den bästa regeringen. Utan en majoritet kommer förmodligen tycka att mitt alternativ hade varit bättre. Men eftersom det är den regeringskonstellation som har minst antal emot sig, så blir det den som kommer få möjlighet att bilda regering. För att det räcker med att man inte har mer än hälften emot sig, helt enkelt. Negativ parlamentarism, till skillnad från positiv parlamentarism. Regeringen ska vara tolererad av riksdagen. Så här hänger den parlamentariska makthierarkin ihop. Det vill säga folket i toppen lånar ut makt till riksdagen. Riksdagen lånar ut makt till regeringen. Men hela tiden så ansvarar riksdagen regeringen inför riksdagen. Det vill säga att vi kan hela tiden avkräva ett ansvar ner från riksdagen till regeringen. Och det kan i sin yttersta spets leda till att riksdagen avsätter enskilt statsråd eller hela regeringen genom misstroendeförklaring. Och där var då den negativa parlamentarismen centralt, att det räcker med att man inte blir bortröstad av mer än hälften, det vill säga att man måste få minst hälften emot sig för att bli bortröstad. Så var det med det. Jag går vidare alldeles strax i en annan film om mer information om regeringen.